¿Qué tal? Ya me voy. Come ya me voy. ¿Qué te come? Vi kan titta. Gå på kuppet för oss. Jag har inga kit. Men då springer du ut först. Då kommer en... Vi rätar. Ja, mot oss. Oh, det är bara baby kinder. Vad gör? What do you think? Jag slutar skott. Jag har haft 2 kills till 70 hitpoints, 3 kills. Jag skulle inte gett skotten till dig. Okej. Okay. You go over here. Come on. Åh, vilken otur. Come here baby. Get them. Then come here. There you go. I love it. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh. Okay. Good. Alltså jag fattar inte, han kom in, alltså det första som den andra som kom in där. Can you lay down? Han så plockade ner dig, han fick ju av det. Men sen så satt han skithus och blandade om. Han kom och bara öppnade dörren och stod där och man bara, ja, hej, bom. Hey, just lay there. Good. That's a good kid then. Jag får ner. Hey, where are you going? Jag ligger uppe 0,56 på senaste. Jag fattar inte, jag sacklar uppe 0,90. Men hur fan kan jag ligga över dig när jag är där inne? Oj, oj, oj. Men de är väl bra? Oh, that's a nice kid then. Oh, jeez. You're heavy. Oh. Didn't work.